1, 2, kör! Starten har gått i kvällens andra lopp. Det är ett Ramu, 2 Nikkei Can. Och Nikkei Can tar ledningen för ett Ramu. Sedan följer nummer 3 Super Miracle och 4 Tyra Banks. Från till kommer nummer 9 Leader Still som följs av nummer 7 Sing of Mars som är som 7:a just nu. Ett utdraget fält i den första kurvan. Det är nummer 2 Nikkei Can som leder, följs av nummer 1 Ramu, på tredje plats nummer 3 Super Miracle, på fjärde nummer 4 Tyra Banks, på femte nummer 6 Men Imorgon då, följt av nummer 9 Leader Still, där bakom nummer 7 Sing of Mars. 500 meter passeras på 16,8. Ganska så bra fart i inledningen alltså. Med nummer 2 Nikkei Can i täten, ett Ramu följer närmast. Nu först i andra spår nummer 3 Super Miracle som fjärde häst. Följer sedan nummer 4 Tyra Banks efter en liten lucka. Häst nummer 7 Sing of Mars, Åsa Svensson är diskvalificerad. Därefter följer också 6 Men Imorgon, då längre ner finns 9 Leader Still. Strax kommer till passeringen den första kilometern, stannar klockan på 17,8. 2 Nikkei Can för ett Ramu, 3 Super Miracle, därefter nummer 4 Tyra Banks, sedan invändigt nummer 6 Many Mondo, därefter nummer 13 Knick Oval som är i andra spår. Nummer 9 Leader Still följer sedan på innan, följer utav nummer 11 Kingdom You. Fram i andra spår också nummer 12 Trim Setting. Följs av nummer 14, One Way Laser. Vi är ute på den sista långsidan. Det är nummer 2, Nikkei Can som leder. Ett Ramu är uppe på utsidan. På väg att överta kommandot när vi strax ger oss in i slutsvängen. Vi har passerat 1500 meter på en 17,8. Och det är nummer 1, Ramu som nu ångar på, har ett par längders försprång just nu. Följs av nummer 2, Nikkei Can. På tredje plats har vi nummer 6, Men Imondo, som följs av nummer 3, Super Miracle. Men när vi är på väg mot upploppet så är det nummer 1, Ramu, som har ryckt undan och har skaffat sig en betryck. Så galopperar ledaren. Galopp för nummer 1, Ramu. Då är det 2, Nikkei Can som har återtagit kommandot. Det är nummer 6, Men Imondo, som gör ett försök att ta upp jakten ute i banan. Ett Ramu kommer tillbaka på innan. Det är 2 Nikkei Can som har kommandot just nu och kommer också att hålla undan. Segen till nummer 2, Nikkei Can.